50 eller 11, du vet att 3x plus 4i, jag ska kolla det. 3x, där är 4i, är lika med 27. Och då vad blir det? Hur mycket är då 6x, där med 8i? Ja, det här är vanligt i nationellt prov. Så om ni tänker på 3, det blev 6, alltså det multiplicerar med 2. Och 4 blev 8, det multiplicerar med 2. Så alla termer på vänster led här, de multiplicerar med 2. Kan man tänka också att det här är en ekvation, så måste man göra det också på höger led. Så det här måste vara 54. Svaret ska vara 54.